Hejsan, jag heter Viktor och idag ska vi titta, i den här videon ska vi titta på utgångshastighet och penetration för AK5 och KSP90 med deras 556 ammunition kontra KSP58 med deras 762. Jag har med ett skript för att visa där röd är den dödligaste graden av, eller snabbaste graden av utgångshastighet. Sedan gul, grön, blå och sist vit. Det vita är helt ofarlig. Här har vi en sorts baslinje för att se genom trä. För att bara få en uppfattning om hur skriftet visar den här penetreringen. Jag lade upp en markering där AK5 slutade vara dödlig. Ungefär, och nu visar vi då skillnaden med KSP58 som nu har tyngre ammo. Och ni kan se direkt då att KSP58 går långt förbi AK5 i dödlighet och går hela vägen bort. Egentligen genom alla de här blocken skulle det vara farligt att stå ifall det skjuts med en KSP58. Men det är då så skillnaden ser ut. Nu visar jag också KSP90. Mest bara för att visa att den är väldigt snarlik AK5 i penetration. Eftersom att de har samma magasin bara för att eller samma ammunitionstyp bara för att ge en visuell bild så att säga hur det skulle se ut. Här har vi då en kulle som vissa av er kanske känner igen. Det här vi, de som var med på en träningssession här, övade vi eldöverfall med små explosioner i den här terrängen. Jag kommer nu att slänga upp lite mål, skjuta på, och så ser vi hur avstånd och terräng som vi skjuter igenom påverkar kulans effektivitet mot målen. Här har vi en ganska klar sikt med KSP. Jag skjuter med KSP bara för att det blir fler streck helt enkelt jämfört med AK:n. Vi visar AK:n lite senare och då ser ni att det är snarlika resultat. Här ser ni att när terrängen är bara väldigt lite träd så har vi en god penetration. Vi har god effekt på målet. Och god effekt överhuvudtaget. Nu byter vi och det är lite tjockare terräng. Vi skjuter igenom flera träd med KSP mot målen också, så ser vi hur skillnaden ser ut. Samma avstånd ungefär. Och ni ser att då är det stor skillnad i effektivitet på ammunitionen. Vi ser att när den kommer fram till lastbilen är den nere på många blåa som är så som inte alls dödliga. Mycket grönt, lite granna gult, ingenting rött. Vilket är en stor skillnad i effektivitet när, gentemot att skjuta inte genom några träd alls utan bara i öppen terräng. Nu skjuter vi med AK5 för att visa att det ser ganska snarlikt ut. KSP90. Ni ser att jag fick lite bättre linje där bara, vilket är genom träden än när jag sköt med KSP90. Det är inte en perfekt test det här. Lite variabler som inte är med, men vi får en idé för att det är väldigt likt. Nu byter vi då till KSP58 som är den tyngre kalibern och visar skillnaden hur det ser ut. Lägger oss ner och pangar på. Nu skjuter jag en stor vinkel och i full eld. Så kommer ni få se skillnaden mot hur det ser ut när jag skjuter mer vanlig KSP-eld. Och ni ser att även KSP-58 tappar ganska mycket effektivitet genom de här träden. Även fast den är betydligt mer dödlig än KSP-90. Nu byter jag då efter en snabb omladdning tror jag. Att skjuta mer klassisk KSP med nedhållande burst
eld på litet område. Så ser vi ifall det hur skillnad blir i effektivitet. Vi ser då att det är i stort sett lika. Du sköt inte ens på. Träffade inte ens själva lastbilen. Men det är rätt lika i alla fall. Även fast det är... vi ser att det kommer fler gula och röda streck på själva målet nu. Vilket bara är en effekt av att koncentrera elden från mig. Nu tar vi oss ner i terrängen bara för att titta på penetrationen av AK5:an i samma terräng fast på nära håll. Så ser vi vad skillnaden är. Här syns det såklart att själva trädstammen är omöjlig att penetrera med AK5:an. Och vi letar nu ett tunnare träd för att se om det är någon skillnad. Här har vi ett lite grann tunnare som vi pangar in nu. Vi ser att även den penetreras inte någonting alls av AK5:an. Vi lägger oss ner och skjuter mot trädkronor som var de som var i vägen i tidigare test. Och ser att vi har god penetrering genom trädkronan. En snabb slut att även fast det här inte var ett perfekt test var att en snabb slut var att avståndet som spelar en stor perfektiteten. Här är vi inne i en urban miljö. Skjuter genom fönster och genom dörr ser att dörren har god penetrering även när man har gått igenom ett lager redan. Ni ser att de första skotten tog lite snett. Vi klarar upp och skjuter genom vägg. Det här är alltså en stenvägg, klassisk politisk miljö. Vi ser att det är ingen penetrering, vilket är väntat, men vi har en dödlighet på några centimeter in genom väggen. Ifall det är någonting konstigt med armar eller ifall det ska vara så vet jag faktiskt inte. Men jag håller alltså någon centimeter på när ni står vid en vägg och väntar. Här bara visar jag ännu mer att AK5:an har ingen penetration alls genom sten. Utan är helt ineffektiv. Här har vi ett järn, sätt att säga shed i metall. Och här ska vi bara visa skillnaden på att skjuta på 100 meter på avstånd och på point blank, alltså i närstrid och se hur penetrationsgraden ändras. Jag kan testa er själva och se ifall någon som känner att ni kan svara på hur penetrationsgraden borde ändras av bara 100 meter, vilket inte är de flesta av engagementsen i SSG, men kanske på kanske 200-300 meter i alla fall. Vi ser här då att genom att bara gå 100 meter bakåt så minskar vi penetrationsgraden rejält. Vi är bara dödliga en halv meter kanske in i byggnaden. Medan när vi står på en blank och sköt har vi god dödlighet genom så gott som hela byggnaden. Här är en klassisk sån här kontorsbyggnad. Det är för penetration genom sten igen. Bara för att visa skillnad. Och sen skjuter genom, jag tror att det är någon sorts metalldörr i en liten båge. Och ser skillnad. Dörren har god penetration. Fast ni ser att det är ingen gul och blå eller gul och grön ursäkta, färg i de här strecken. Utan det är alltså att skottet kommer in, har dödlighet ett par meter och sedan minskas dödligheten drastiskt istället för gradvis när kulan tappar den här farten. Blå streck har väldigt liten effektivitet. Det skulle skada men inte man dör inte av en blå träff. Här testar vi penetration i
klassisk militärbyggnad. Och här ser vi alltså att den skjuter taket ska skapa sig rikoschetten. Nu gör vi ett nytt test där jag bara demonstrerar skillnaden i vinkel. Säg att vi tar ett hus och ni hör ett ljud på övervåningen. Skjuter upp i rak vinkel, ser ni att det är ingen som helst rikoschetter utan skotten går rakt upp. Ifall vi då istället skjuter bara lite vinkel, det är inte många grader. Ja, okej. Okay. Det var rakt upp igen. Nu ska vi se. Nu skjuter vi inte riktigt många grader skillnad och vi ser att vi har dödat hela vår grupp. Alla framför dig kommer vara döda, vänner eller fiende. Av rikoschetter. Vi går på och kollar ifall den penetrerar genom tak, ifall det skulle bli någon skillnad. Och svaret är nej. Det finns ingen penetrationsgrad genom stål. Vi byter till KSP 58, tyngre kaliber, genom plåt. Eller tjockt stål. Penetrationsgraden är noll även här. KSP går inte heller igenom de här fortifierade militärbyggnaderna. Nu skjuter vi med KSP rakt upp och i vinkel. För att rita skillnad och även här ser ni att rikoschetten och kulbanorna går väldigt konstigt och kommer att döda alla framför er. Så se till att ta det i åtanke när det skjuts inomhus. Nu byter vi bara till ett snabbt test där jag visar hur kulbanan går lite grann för AK när man skjuter helt rakt. Det är en väldigt hypotetisk situation att man ligger på en öken och skjuter utan några som helst hinder rakt framåt. Men bara för att få en baslinje på AKs effektivitet. Vi ser här att det är en väldigt rak bana när vi skjuter i den här rakt framvinkel så att säga. God dödlighet långt ut. Jag kommer att sätta upp lite markörer och ta avstånd till det så ser ni när så får ni se exakt lite mer hur på vilket avstånd kulan börjar avta i energi. Gul är fortfarande absolut skadlig. Ett gult streck, så det här betyder inte att den har tappat liksom effektivitet utan den är fortfarande effektiv vid gul. När den kommer till grön börjar det bli lite mindre så jag löper en till där också. Här ser vi att det är 300 meter, 272 läser jag. Säg 300 meter, då är den fortfarande röd effektivitet. Så 300 meter är ganska ideal längd att skjuta med AK:n. Efter det blir det alltså att den avtar i effektivitet. Vi tittar på den andra trucken som då fortfarande har gul och vi ser att den är ändå 500 eller är det 600? Hur långt bort den är? Långt bort. Jag tror att den är närmare 600. Ja, precis, 630. Sen är den fortfarande gul. Nu är vi samma sak med KSP 58. Och se vad skillnad är när vi inte penetrerar någonting utan skjuter rakt fram. Vi har samma markörer för AK:n, den gula bilen och trycket. Vi ser här då att det inte är jättemycket skillnad i när du skjuter KSP 58. Det här är kanske 100-200 meter åt samma här borta. Så även fast det är den tyngre kalibern så ser ni att när det inte handlar om penetration eller att gå igenom någonting så är skillnaden inte enorm. Det var allt jag hade för den här videon. Så tack för att ni tog er tid så syns vi på fältet.